Och vi övergår till att debattera socialutskottets betänkande 11, hälso- och sjukvårdens organisation med mera. Och här är första talare Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, hälso- och sjukvårdens omställning under pandemin, den är fantastisk. På kort tid har intensivvårdsplatserna mer än fördubblats. Och den vård som inte kan anstå, den har man hanterat. Rutiner har ju snabbt ändrats så att verksamheten kan skötas på mer effektivt sätt när man står inför en pandemi. Digitala lösningar som tidigare var tröga att få fram har nu införts därför att de underlättar arbetet och inte minst därför att de minskar smittrisken. En del av det som händer under pandemin behöver tas tillvara och behållas framåt. Annat, som vårdskulden, den måste vi hantera. Den var stor före pandemin med väldigt långa köer och nu har den fyllts på. Att då be varje region för att ta hand om sin del tror inte vi fungerar. Vi kristdemokrater menar att vi behöver gemensamt ta ansvar för alla patienter i landet och hantera vårdskulden gemensamt. Fru talman, dagens kammardebatt ska handla om hälso- och sjukvårdens organisation. Och hälso- och sjukvården ska ju organiseras med människors behov i fokus. Det är vård på lika villkor och efter behov som är grunden för hela hälso- och sjukvården. Det ligger fast. Men patienternas behov ser olika ut. En del har behov av en slags funktion. De söker utifrån en mer specifik åkomma eller besvär. Och de efterfrågar en funktion som möter deras behov just då. Andras behov handlar mer om relation. Deras behov av hälso- och sjukvård innebär att en relation över tid är nödvändig. Kanske därför att man lever med en kronisk sjukdom eller har sjukdomar som ofta är vad man kallar multisjuk. Man har flera sjukdomar på en gång. Eller så kanske man just har inlett en behandling som kommer att pågå under en lång tid. En behandling som kräver många olika insatser och som ska samordnas mellan vårdinstanserna. Funktion, relation. Och jag tror att vi behöver en organisation som klarar både och. En hälso- och sjukvård som i grunden bygger på relation. Därför att de mest vårdbehövande behöver upprepad vård över tid. Då är en fast läkarkontakt och en god kontinuitet nödvändig. Men en effektiv och ändamålsenlig vårdorganisation måste också klara av att möta behovet hos de patienter som enbart söker vid det enstaka tillfället, det vill säga efter den där funktionen. Och det är i det perspektivet jag ser nya lösningar som har växt fram de senaste åren. Det är den goda nära vården, det är digitala lösningar och det är samverkan på riktigt kring svårt sjuka personer. Och låt den utvecklingen få fortsätta med kraft. Fru talman, vi behöver också bättre förklara vad vård efter behov betyder. Behovsstyrd vård betyder inte att jag ska få den vård jag själv tycker jag behöver. Nej, det måste vara medicinskt utbildad personal som bedömer behoven. 1177 vårdguiden på internet har bra funktioner för mig som vårdsökande och styr mig till rätt vårdnivå. 1177 finns ju också som telefonkontakt där jag får samtala med en erfaren sjuksköterska som hjälper mig hitta rätt. Bedöma rätt vårdnivå så att jag söker vård på rätt plats och exempelvis inte sitter på akuten i timmar för något som kan hanteras på vårdcentralen. Att jag som vårdsökande först möter någon form av bedömning innan jag får träffa sjuksköterskan eller läkaren brukar kallas grindvakt. Det innebär att jag som vårdsökande inte har direkt tillgång till vilken vård som helst. Och ett system som bygger på vård efter behov, på lika villkor och till hela befolkningen kräver att vi har system med grindvakt på lämpligt sätt. Det kan vara via ett digitalt formulär på webben, det kan vara samtal med sjuksköterskan via 1177 eller på något annat sätt. Dels därför att vi inte har obegränsat med pengar och dels därför att behovsstyrning kräver någon slags grindvakt. Fru talman, för att jag som patient ska förstå vilken vårdnivå som är bäst för mig behövs mer tid då patienter och vårdpersonal hinner prata med varandra om patientens behov.
En alltför snäv tidsbokning gör att missförstånd kan uppstå och risken finns att jag som patient söker igen inom kort. Ska vården bli effektiv måste det finnas tid att fråga, är det något mer du vill ta upp? Och läkaren eller arbetsterapeuten måste ha tid att vänta på patientens svar. Vi kristdemokrater har i flera år förespråkat att landstingen ska avskaffas. Vi är övertygade om att en nationell styrning är avgörande för att alla ska få tillgång till den bästa vården, oavsett var i landet man bor. Men vi behöver också se över organisationen utifrån fler synvinklar. En vård som bygger på både funktion och relation kräver också ersättningssystem som hänger ihop. System som stödjer en behovsstyrd vård och som bygger på någon slags grindvaktssystem. Nu är vi mitt uppe i en pandemi. Samtidigt som vi hanterar den akuta krisen behöver vi förbereda för tiden efteråt. Så låt oss ta vara på de erfarenheter som covid-19 ändå har medfört. Och det är nu läge att diskutera organisationen så att inte pandemin, när den väl kanske börjar avta, att vi då bara återgår till gamla rutiner. Det är otvetydigt så att vi behöver en bättre organisation om vi ska kunna hantera vårdskulden och för att därefter kunna behålla korta vårdköer. Fru talman, vi kristdemokrater står bakom samtliga våra förslag i betänkandet. Men jag vill här lyfta reservation nummer 3 som handlar om nationell styrning av hälso- och sjukvården. Tack. Mm. Tack så mycket. Och nästa talare är Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag vill inledningsvis säga att vi också står bakom alla våra reservationer. De är ganska många, men att vi för tidsvinning yrkar bifall till reservation 1. Ja, fru talman, vi har väl aldrig diskuterat hälso- och sjukvården i så många bemärkelser ett så aktuellt läge. Jag tänker att vi redan nästa år troligtvis kommer att ha en debatt som präglas av förhoppningsvis att krisen är över och att vi har en betydligt ljusare situation än vad vi har haft de senaste veckorna. Men också att det finns en hög grad av utvärdering, av reflektioner, av lärdomar och erfarenheter av vad den här krisen har lärt oss. Är det något som kommer att vara i fokus för diskussionen så är det nog gränsdragningar mellan olika nivåer, ledningsansvar och mycket annat. Och jag ser fram emot den diskussionen. Den kommer att vara nödvändig att ta. Vi har samtidigt sett en helt fantastisk förändring och en helt fantastisk omställning på väldigt kort tid. Intensivvårdsplatser har fördubblats på en otroligt kort tid. Fältsjukhus har byggts upp. Man har kopplat olika delar av vården på ett sätt som har imponerat och verkligen visat vilken kapacitet vår fantastiska vårdpersonal har. Denna vårdpersonal har snabbt anpassat sig till en extremt tuff och i många fall också ny situation. Omställningen, flexibiliteten, den innovationsförmåga som har präglat mycket av vården är fantastisk. Personalen förtjänar ett stort tack och de har burit denna kris på ett sätt som vi kommer att vara de evigt tacksamma för. Därför hoppas jag också att nästa års debatt också i väldigt hög utsträckning kommer att fokusera på vårdens medarbetare. Vi har ju fler debatter som en kollega påpekade då vi kommer att diskutera det även den här våren. Och vårdens medarbetare är något som vi behöver lyfta på många olika sätt. Ja, kollegan Acko Ankarberg lyfte vårdskulden. Det här är något som vi har pratat om ifrån moderat håll i varenda debatt, tror jag, när jag har stått i den här talarstolen. De köer som har präglat och blivit allt svårare under de senaste 5-6 åren.
den kommer åter att stå i fokus med tanke på att vi just nu skjuter upp en hel del vårdinsatser. Och det bekymrar mig. De delar som kommer fram i bland annat media som visar på bland annat cancerbehandlingar och annat som anstår och vad som kommer att bli resultatet av det här. Det innebär att vi redan nu måste börja förbereda oss för att också hantera den vårdskuld som vi ska beta av under de månader som följer när vi väl har rett ut den här pandemin. Ett av våra förslag så finns det ett uppdrag där vi föreslår ifrån moderat håll att vi behöver utreda vården i syfte att ta fram en ny modell för svensk hälso- och sjukvård. Där det ska omfatta i uppdraget vården och omsorgens kvalitet, valfrihet, jämlikhet, kontinuitet, produktivitet och effektivitet. Mycket av det som har hänt under pandemin, det är att man har lyckats göra sig av tillfälligt eller om vi kan göra det mer permanent. Det kommer tiden, framtiden att utvisa administration som man inte fokuserar på idag. Att kunna fokusera på att ta hand om det akuta läget. Jag hoppas att all den innovation och kreativitet som den här pandemin har fött, det som är det positiva i allt detta sorgliga, att vi kan ta tillvara det när den här tiden väl är över. Att vi kan låta personalen få fortsätta gå i framkant, att ta ansvar, att få leda på ett sådant sätt som man har gjort under de senaste månaderna. Jag vill också, fru talman, avslutningsvis lyfta det som jag tycker är en styrka ifrån ett socialutskott som de senaste månaderna arbetar väldigt, väldigt väl tillsammans. Vi har vid flera tillfällen diskuterat digitalisering av vården. Och jag är väldigt, väldigt glad över att ett enigt utskott ställer sig bakom Moderaternas förslag just när det gäller ett antal frågor som rör digitalisering. Det handlar bland annat om dagens krav på aktivt samtycke, att det ska ändras så att patienten kan anta samtycka till att vårdgivare får ta del av patientinformation till dess att patienten själv eller anhöriga har sagt att vårdgivarna inte får göra det. Det här kan tyckas vara en liten sak. Men vi som arbetar med de här frågorna, vi vet hur stor och avgörande den är att vi får ett samtycke som vi vänder på så att vi på det viset kommer åt många av de frågor som vi ofta diskuterar som ett stort problem. Det finns ett antal ytterligare delar i detta tillkännagivande om digitalisering som inte står för sig själv utan för att det handlar om att vi ska få en ökad patientsäkerhet, att vi ska få en ökad kvalitet och ett ökat fokus på rätt saker. Så med ett varmt tack till utskottet för att vi även här har hittat en enighet. Så tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa talare är Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverigedemokraternas arbetssätt i coronatider innebär att vi har fast bemanning så att våra ledamöter inte ska behöva resa till och från Stockholm. Och det innebär att Per Hamhorn, som egentligen skulle ha den här debatten, inte själv kan ta den. Vilket såklart han är besviken över. Och jag kommer därför att framföra Sverigedemokraternas ståndpunkt i de här frågorna, trots att det inte är mitt ansvarsområde. För att inte missa det så vill jag börja med att yrka bifall till reservation nummer 12. Men vi står självklart bakom samtliga våra egna reservationer. Fru talman, patienter ska få rätt vård i rätt tid, på rätt plats och efter sina särskilda behov. Det är vi nog alla överens om. Men den skattefinansierade sjukvården har bara legitimitet om den kan leva upp till hälso- och sjukvårdslagens ambitioner. God tillgänglighet är en fråga om patientsäkerhet som idag äventyras av långa väntetider. Hittills har 44 000 operationer ställts in i Sverige på grund av coronapandemin. Det gäller allt från hjärtfel och trasiga höftleder till ljumskbråck. Det innebär att över 150 000 personer nu står i operationskö och det blir tusentals fler varje vecka.
Under vecka 19 minskade operationerna på svenska sjukhus med 62%. Och i vissa regioner är minskningen ännu större. I region Sörmland och Norrbotten ställdes omkring 80% av alla operationer in. De nya vårdköerna innebär betydligt fler sjukskrivningar och för de enskilda individerna innebär det ett ökat lidande. Och för alla människor som drabbas av en inställd operation ökar risken för komplikationer och psykisk ohälsa. Faktum är att det finns forskning som visar att människor som drabbas av en avbokad operation mår sämre psykiskt, frekvensen hjärtinfarkter går upp, sjukskrivningstalen blir högre och rehabiliteringstiden blir längre. Redan innan coronapandemin fanns en operationskö på 113 000 människor. Och de senaste 10 åren har kön vuxit. År 2011 var kön på 91 000 personer. Nu är kön på 157 000. Samtidigt som tusentals fler människor tillkommer varje ny vecka. Vi Sverigedemokrater vill ha en vård i världsklass. Och för att nå målet krävs det att tillgängligheten säkras över hela landet och inom hela verksamheten. En stor variation i tillgänglighet både mellan olika regioner och mellan olika vårdområden skapar orättvisor och bristande förtroende. Korta väntetider å andra sidan bidrar till ett starkt förtroende för vården och ökar hälso- och sjukvårdens samlade legitimitet hos befolkningen. Människor har rätt att ställa höga krav avseende rätt till vård. Vi anser att patienten har rätt att fritt välja vårdgivare inom både öppen och sluten vård och har rätt att undersökas inom vårdgarantins tidsfrist. Om hemregionen inte klarar detta ska alternativ ordnas. Vi har som förslag att samverkansavtal ska upprättas mellan olika vårdgivare, offentliga och privata, svenska och utländska. Hemregionen ska ansvara för kontakterna med den hänvisade vårdgivaren, journaler, transporter, uppehälle och eventuell tolkningshjälp. Givetvis ska vård utomlands endast användas i undantagsfall. Vår målsättning är månadsvårdsgaranti där maximal väntetid till specialistvård ska vara 30 dagar. Vid särskilt allvarliga sjukdomar som exempelvis hjärt-kärlsjukdomar och cancer samt vid psykisk ohälsa för barn och tonåringar ska maximal väntetid vara 14 dagar. Vi kan inte se in i framtiden var kön kommer landa på innan den här pandemin har klingat av. Och det kan ingen svara på heller. Men som det ser ut nu kommer vårdköerna att nå en sådan storlek att även när vi når full kapacitet så håller vi egentligen bara jämnt skägg med allt nytt som kommer in. Fru talman, det är angeläget att göra arbetet attraktivt för sjukvårdspersonalen. Som en av välfärdens viktigaste yrkesgrupper. God kompetensförsörjning handlar i lika hög grad om att locka nya personer till utbildningar som att befintlig personal ska välja att stanna kvar och att förmå personal som lämnat sitt yrke att återvända. Idag skapar brist på specialistkompetens flaskhalsar och bidrar till långa väntetider. Ett tydligt exempel är hur antalet specialistsjuksköterskor länge har minskat samtidigt som vårdbehovet har ökat. Trots att flera regioner erbjudit lön under heltidsstudier har lönenivån inte varit hög nog för att förmå tillräckligt många att anta erbjudandet. Vi har länge förordnat ett statligt finansierat kompetenslyft med full lön för sjuksköterskor som vill vidareutbilda sig. Sverigedemokraterna anser att alla yrkeskategorier från undersköterska till specialistläkare ska följa en nationell utbildningsplan vars examen ger yrkeslegitimation. Detta bidrar till att ge respektive yrken hög status och minskar därigenom personalomsättningen samtidigt som patientsäkerheten och vårdkvaliteten förbättras. För den enskilda arbetstagaren innebär legitimationen dessutom en starkare förhandlingsposition gentemot arbetsgivaren. Det är också oerhört viktigt att satsa på vårdpersonalens arbetsvillkor, utbildning och karriärmöjligheter, men också tydliggöra krav på kvalifikationer och uppförande. All vårdpersonal måste kunna uttrycka sig på klar och tydlig svenska, vilket inte minst är viktigt i mötet med de patienter som själva har svaga kunskaper i svenska. En annan viktig del är kunskaper i smittskydd och hygien, något som borde vara självklara element för all personal inom vård och omsorg. Vårdpersonal utsätts ofta för en pressad arbetssituation och inte minst kan vi se detta under coronakrisens dagar.
Därför är det av yttersta vikt att undersköterskor och sjuksköterskor slipper lägga tid på uppgifter som annan personal med kortare utbildning skulle klara av. Särskild vårdservicepersonal ska avlasta undersköterskor som i sin tur avlastar sjuksköterskor som sedan avlastar läkare. Därmed frigörs tid för patientarbete. Det administrativa arbetet är omfattande och har dessutom i ett längre perspektiv tilltagit. Genom att låta vårdnära administratörer sköta journaldokumentation och annat administrativt arbete kan läkare och sjuksköterskor få mer tid för patienter och en bättre arbetsmiljö. Något som Sverigedemokraterna har drivit länge är att vårdpersonal inte ska omfattas av karensdag vid sjukdom. För att på så sätt motverka smittspridning. Det är viktigt att de som är sjuka har råd att stanna hemma. Avslutningsvis, fru talman. Vi Sverigedemokrater värnar om Sveriges befolkning och vill göra allt som står i vår makt att under denna kris skapa trygghet för de som är särskilt sårbara. Samt rädda så många liv som möjligt. Kriser får inte påverka hur vi tar hand om de grupper i samhället som är mest sårbara och i störst behov av hjälp. Vi måste komma till rätta med vårdköerna för det är på väg att växa okontrollerat. Och ju längre vi väntar med åtgärder, desto svårare och längre tid kommer att ta att få bukt på dem. Under tiden kommer människor att fara mycket illa och till och med dö. Var rädda om er och tack för ordet. Tack för det. Då går ordet för anförande till Sofia Nilsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Tack, fru talman. Så var det dags för oss att debattera området som handlar om hälso- och sjukvårdens organisation. Den deg och lunta från motionstiden som socialutskottet har behandlat. Att det finns ett så stort intresse kring just hälso- och sjukvården har ju sin förklaring. Svensk hälso- och sjukvård är fantastiskt bra. Men vi har ett antal stora utmaningar inom området. Speciellt inom primärvården och psykiatrin kunde vi under förra mandatperioden följa hur köerna växte och hur vården blev mindre tillgänglig för var månad som gick. Vi såg behovet av reformer, men de kom aldrig. Inför den här mandatperioden, när regeringen valde att samarbeta med Centerpartiet och Liberalerna, så tog vi fokus på just reformarbetet inom svensk hälso- och sjukvård. Bland annat har vi infört en prestationsbaserad kömiljard, som sedermera blev 3 miljarder, för att korta köerna. Vi har gjort stora ekonomiska satsningar för att korta köerna inom psykiatrin, speciellt inriktat mot att korta köerna i BUP. Detta är satsningar som är otroligt viktiga för att stärka tillgängligheten genom att korta köerna. Någonting som flera ledamöter har lyft i sin anförande här tidigare. Ett område som Centerpartiet länge har sett stora brister inom det är primärvården. Vi ser hur tillgängligheten har blivit sämre, hur läkarbristen har ökat och hur människor istället för att söka sig till sin vårdcentral har vänt sig till akutsjukhusen eller slutenvården för att få hjälp. Ett sätt som både är ineffektivt och dyrt. Centerpartiet har länge drivit på för att vården ska finnas nära. Den ska finnas i hela landet och den ska finnas där när du behöver den. Det är primärvården som ska vara navet och patienterna ska garanteras en fast läkarkontakt. Centerpartiet har därför drivit på för en primärvårdsreform som ska möjliggöra en trygg och tillgänglig vård i hela landet. Det var också något som vi fick med oss Liberalerna och regeringen på inom ramen för januariavtalet. Strax efter påsk, nu i år, så tog vi det första steget i en sådan reform som ska förtydliga primärvårdens uppdrag och göra det mer attraktivt att arbeta i primärvården. Ett av de viktigaste stegen för att nå dit är att du och jag får en fast läkarkontakt som vi känner vid namn och som känner oss och som vet vilka behov vi har eller vad vi behövt hjälp med tidigare. För att nå dit får nu Socialstyrelsen i uppdrag att ta fram riktlinjer och råd om ett rekommenderat antal listade patienter per fast läkare. Riktlinjerna ska stärka läkarnas möjlighet att få en trygg och hållbar arbetssituation och göra det mer attraktivt att arbeta i primärvården. Detta är någonting som Läkarförbundet ofta lyfter upp och det är någonting som vi har lyssnat på. Vi behöver göra arbetssituationen och arbetsplatserna mer attraktiva ute i primärvården för att fler ska vilja ta steget att faktiskt arbeta nära patienterna.
För att vården ska komma närmare alla människor måste det också bli enklare att bedriva vård i landsbygd och i glesbygd. Vi kan inte acceptera att det saknas vård i vissa delar av landet. Därför måste det bli möjligt för mindre vårdenheter bestående av exempelvis en sjuksköterska och en läkare att genom flexibla lösningar och digitala verktyg kunna erbjuda primärvård. Så därför ger Socialstyrelsen även i uppdrag att förenkla lagstiftningen och göra det enklare för mindre utförare att bedriva vård i landsbygd och glesbygd. Fru talman, tillsammans med ännu bättre möjligheter att jämföra tillgänglighet och kvalitet i vården på olika platser i landet är detta viktiga steg framåt för närmare, tryggare och mer tillgänglig vård. Detta är som sagt första steget till primärvårdsreformen som ska beslutas fullt ut i alla sina delar under mandatperioden. Men fler delar behöver göras för att fortsätta utveckla vården i hela landet. Flytta det närmare, öka valfriheten och stärka patientmakten. Det är inte bara vad primärvården handlar om. Coronapandemin som vi just nu befinner oss i innebär stora utmaningar och påfrestningar för all vård och omsorg. Men mitt i krisen så har vi sett hur digitaliseringen har tagit fart och skapat nya smarta lösningar som ökar tillgängligheten. Det är en fantastisk utveckling att följa och som jag och Centerpartiet gärna ser mer av framöver. Det är glädjande att utvecklingen att äntligen har börjat kunna använda modern teknik i form av digitalisering i hälso- och sjukvården. Med tanke på hur fort det har gått nu de senaste två månaderna egentligen, så kan vi bara ana var vi befinner oss om 2 till 4 år. Om vi ger rätt verktyg och förutsättningar för dessa smarta lösningar och system att fortsätta att utvecklas vill säga. Listan kan göras lång på områden där vi ser att digitaliseringen kan komplettera och utveckla. Men då måste vi som sagt skapa rätt förutsättningar. Det problem som vi har idag är att lagstiftningen ofta sätter stopp. Vi har en lagstiftning som inte är i takt med tiden. Men glädjande så kan vi konstatera att vi i socialutskottet är klara över att det krävs en förändring. Vi måste snabbt revidera den nuvarande lagstiftningen och ta fram mallar, riktlinjer och tydlighet för att se över hur patienten kan ge ett tyst samtycke till att man får läsa journalen, om lagändringar behöver göras för att skapa goda möjligheter till sammanhållen journalföring och informationsdelning. Och detta är då viktiga delar i utvecklingen av den digitala vården. Om detta är socialutskottet överens och det är väldigt, väldigt glädjande. Den sista delen som jag vill lyfta fram i mitt anförande kring hur vi vill fortsätta att utveckla vården handlar om forskning och innovation. Vi är många politiker som med all rätt framhäver att vi har en sjukvård av världsklass. Men ska vi även i framtiden kunna fortsätta att uttala de orden så måste vi satsa mer på forskning. Länge har Sverige varit framstående inom forskning och kliniska studier. Men statistik visar att Sverige tydligt sackar efter i den kliniska forskningen, vilket medför att patienternas möjlighet att få tillgång till nya behandlingar inom de införda ordinarie sjukvården minskar och att vårdpersonal inte håller sig fullt uppdaterad med de senaste rönen. Som land så tror jag att vi står inför ett vägval. Vi kan välja den höga ambitionsvägen där vi verkligen satsar då vi inför konkurrenskraftiga villkor för life science-företagen som får svenska företag att växa och som lockar hit fler och tyngre internationella investeringar. Eller så kan vi välja lagomvägen där vi nöjer oss med symboliska insatser, är liknöjda med att Sverige halkar efter andra länder inom life science och där vi tycker att svenska patienter får nöja sig med en hygglig medicinsk behandling. Jag vet vilken väg som vi och Centerpartiet vill välja. Vi vill välja den med en hög ambitionsnivå. Därför söker jag bifall till reservation nummer 33 som handlar om kliniska studier och life science. Tack! Tack för det. Då går ordet för anförande till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att rikta ett stort tack till alla er inom sjukvården. Ni som räddar liv, tröstar, står pall under en orimlig arbetsbörda just nu. Och man kan ju alltid applådera er från balkongerna, men det självklara tacket är bra lön, bra arbetstider, bra arbetsmiljö, en välfärd för alla. Och då krävs det ju satsningar på välfärden, på vården.
Vänstern har försökt att trycka på för det. Vi måste ha mer pengar till välfärden och kunna, för att kunna göra personalsatsningar, fru talman, i hela landet. Och för det kanske man ska fundera lite på skattesänkningar framöver. Vi har ingen vårdkris utan vi har en personalkris i hela landet. Och det tror jag inte är kömiljarder som kommer att minska köerna, öppna vårdplatserna. Utan det är just det jag sa tidigare. Det är högre löner, förkortad arbetstid, bättre arbetsmiljö för de vårdanställda. Det är de kraven som också ställs från professionen. Så att vi kan utbilda och anställa fler, det tror jag är prio ett. Vårdpersonalen, fru talman, jobbar just nu intensivt mot covid-19 på våra sjukhus. I en kris där vi ser hur viktigt det är med en väl fungerande sjukvård. Sjukvården behöver mer resurser för att klara det dagliga arbetet, men även som nu i en stor kris. Det är nu vi övar oss. Under hela pandemin är det en sak som är glasklar och det är att den offentliga vården som räddar liv. Det är inte marknaden. Det är exempelvis personalen på Stockholms akutsjukhus där över 1000 personer varslades förra året. Det är de som jobbar 12 timmars passen nu. Tack till er. Sjukas först står i portalparagrafen för hälso- och sjukvården. Och vi tycker väl inte riktigt att det stämmer med viss utveckling, fru talman, när det gäller sjukförsäkringarna, de privata sjukförsäkringarna eller de ökade privatiseringarna, som också den sittande regeringen inte verkar ha något jätteproblem med i det kanske överspelade januariavtalet. Eller den före detta alliansens ständiga armkrok med näringslivet. Lagen om valfrihet, det är väldigt omhuldad av de borgerliga partierna. Men vi pratar hellre om så att säga, patienternas valfrihet och möjlighet. Det vill vi lyfta. De ska inte förstås ha bara en aktör att välja på. Det är inte så att vi ska tillbaka till öststaterna, så det behöver ni inte fundera på. Utan det är snarare att fundera lite på de möjligheterna för vårdbolagen att smälla upp vården lite var som helst. Och det är ju liksom inte var som helst man gör det när man startar sitt bolag, fru talman. Vi tycker väl att vården måste styras av behov och utifrån jämlikhet, jämlik vård. Det måste man göra när man ser att jämlikheten inom hälsa är så, ojämlikheten är så stor. Men mitt i coronaepidemin, specifikt då här i Stockholm som har varit väldigt drabbad, så fick doktor Kry, ni vet, nätläkarna, tillstånd att öppna vårdcentral på Östermalm i Stockholm. Och där bor ju de med bra hälsa och också med en ganska god ekonomi. Det kan man fundera på, om det var behoven som styrde eller om det var så att säga, tillgängligheten som gick i första ledet där. Fru talman, jag kommer prata lite mer om digitaliseringen som är fantastisk. Men man kan fundera på nätläkarbolagens kraftigt ökade kostnader som belastar regionerna. Förra året kostade nätläkarna 523 miljoner kronor i hela landet. Och marknaden för nätläkare den är ju helt oreglerad. Och det blir dyrt för regionerna. Det är en del som har pratat om det, en del regioner. Och bara under mars månad, det var en väldigt hög belastning då förstås på nätläkare, det kan vi ju förstå, så kostade den nätbaserade privata vården skattebetalarna 96 miljoner kronor. Som man då tar från regionen. Att skära guld i en oreglerad marknad är inte hållbart. Och det är väl sånt vi ska prata om kanske mer efter covid-19, fru talman. Vi vill att samhället, att också att den offentliga vården axar upp de digitala möjligheterna. De ska ta ansvar för att det även finns digitalt baserade hälso- och sjukvård i hela landet och på vårdcentralerna. Vi vill ju att regionerna ska ansvara för utveckling av infrastrukturen av den digitala vårdkontakterna i regionerna och de måste snabba på och det måste hänga ihop nationellt. Primärvården måste kunna erbjuda digitala besök. Inte minst för att öka tillgängligheten också i glesbygd där det kan vara långt till närmaste vårdcentral. Och det har ju också hänt nu under covid-19 att fler vårdcentraler har öppnat för den här möjligheten och det är väl bra tycker vi. Men sen måste man också, man kan inte bara vara nätläkare så att säga nätläkare utan här måste också kombineras med tillgång till fysisk mottagning som patienterna kan hänvisas till för personlig konsultation. Det har ju varit frivilligt för regionen att erbjuda möjlighet till att exempelvis boka tid via webbsidor som borde vara en självklarhet och det här menar vi ska vara obligatoriskt. Men vi är glada för att regionerna har axat upp när det gäller digitalisering. Det är bra. Det måste de fortsätta med och mer måste hända. Och det är bra med de initiativ vi har tagit i utskottet, fru talman.
Statistiken visar ju att medellivslängden både vid 30 och 65 års ålder ökar mest för dem med eftergymnasial utbildning och minst för dem i grundskola. Och de som har en grupp som har sänkt sin medellivslängd är kvinnor med bara grundskola. Det är kvinnor i arbetarklassen, det är exempelvis kvinnor som jobbar just nu inom äldreomsorgen som vi ska prata om på fredag. Och de förlorar ju liv på det sättet. Och därför vill vi erbjuda regelbundna hälsoundersökningar till dem som inte själva går till doktorn i socioekonomiskt utsatta områden. Och efter den första besöket, fru talman, så kan man tänka sig att man får träffa kanske en läkare, psykologkontakt, sjuksköterskrådgivning och så vidare. Men vi vill också satsa mer pengar på glesbygden. Det måste finnas bättre förutsättningar för de som bor långt ute i landet, långt bort från tätorterna, att ta en bra hälso- och sjukvård. Och där kan en digital sjukvård betyda väldigt mycket. Fru talman, sen finns det den osynliga gruppen, den gruppen som far mellan stolarna. Och vänstern vill att unionsmedborgare, att alla unionsmedborgare i Sverige, både under de första 3 månaderna och därefter, och oberoende om de har det här europeiska sjukförsäkringskortet eller inte, ska få rätt till subventionerad hälso- och sjukvård, åtminstone ungefär som det med papperslösa. Det har varit väldigt viktigt under just covid-19. Jag har fått väldigt många rapporter om väldigt stora räkningar till väldigt många som man nu samlar in pengar för att de här människorna ska kunna betala det. Och i flesta regioner så görs också en tolkning som slår hårt där EU-medborgare utan det europeiska sjukförsäkringskortet förväntas betala just full kostnad för vård. Och det finns också otydligheter kring begreppet vård som inte kan anstå. Otydligheter kring vem som ska omfattas av lagen, vilken vård den ger rätt till och skapar framförallt osäkerhet för den enskilda men också vårdpersonalen hamnar i trista lägen. Och det här har även SKR noterat och pratat just om oklarheterna i lagstiftningen och hur vi ska gå framåt. Jag lyfter reservation nummer 24, fru talman. Tack för det. Och då går ordet för anförande till Lina Nordqvist, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag skulle vilja prata om trygghet, delaktighet, kunskap och frihet. Och först på det temat så vill jag tacka Johan Hultberg, Camilla Waltersson Grönvall och mina andra kollegor i socialutskottet för att klok digitalisering, fru talman, snart kommer att ge en tryggare vård. De flesta av oss tror nog att läkaren på vårdcentralen eller sjuksköterskan i hemsjukvården redan idag kan se i vår journal allt vi har varit med om, det som hänt oss och vilken vård vi har fått. Nix. När jag själv var en av de ansvariga för sjukvården i Uppsala län, då ville vi att patienter skulle kunna välja att låta en anhörig se delar av journalen eller hjälpa dem med anhörigtider. Nix. Vi fick skäll då, för det hade varit att bryta mot lagen. Men snart blir det som borde ha varit självklart hela tiden äntligen möjligt, fru talman. Det är ju naturligtvis min vård och min sjukdomshistoria, men informationen i journalen måste ju just därför kunna hjälpa mig så bra det bara går och så bra jag bara själv tillåter den. Vi tar bra steg på vägen just därför, tycker jag. Men vi liberaler vill mer. Vi vill att avancerad sjukvård för sällsynta tillstånd ska koncentreras, fru talman, i europeiska specialistcentra. Vi vill ge valfrihet även för människor med beroendesjukdomar i beroendevården i hela landet, var man än bor. Vi stöttar också Centerpartiets förslag om en nationell organisation för ambulanshelikoptrar. Vi vill minska administrationen och dubbelkommandot som följer med det här oändligt överbyråkratiska systemet vi har just nu, som vi själva har byggt med riktade statsbidrag. Och istället vill vi stärka kunskapsstyrningen, fru talman, och jämställdhetsperspektivet i sjukvården. Jag är väldigt glad över att januariavtalet tydligt säger att vi måste ha ett fokus på arbetsmiljö, ett fokus på patienten, ett fokus på stärkt vård på landsbygd och i glesbygd. Därför att detta tillsammans med våra övriga förslag tar oss längs vägen på att sjukvård,
Det ska inte bero på vilken sjukdom vi får, hur bra den vården är, eller på vilket kön vi har, eller postnumret. Det är mycket viktigt. Och apropå då kunskapsstyrning. Vem är det som kör, kan man ju fråga sig idag. Staten tycker staten kör. Regionerna vill köra själva. Vi liberaler vill att det ska vara fakta, de anställda och patienterna själva i betydligt högre grad än det är idag. Och jag vill därför särskilt lyfta vår reservation 14. Vårt krav där att sjukvården i mycket högre grad än idag ska få utvecklas där den faktiskt händer. I vården. Den här pandemin har ju inte minst visat vilken enorm kraft det finns i att släppa fram anställda, korta beslutsvägar, stärka mandat, minska detaljstyrningen från sådana som jag själv till exempel. Så hur kan då detta gå till? Jo, det är vår reservation 14 talar om, som jag verkligen hoppas vi kan få igenom nästa år, om än inte nu. Det är att precis som forskningen helt baseras på att forskare granskar och ger råd till andra forskare, peer review, så vill vi också att inom sjukvården så ska man kunna stärka både anställda och patienter genom att göra det helt självklart att regelbundet få ge kunniga medicinska experter om råd. Människor från samma yrkesgrupp, men från den plats i världen där den vården är den allra bästa. Vad säger världsexperterna inom olika yrkesgrupper om hur vi ger vård? Hur gör man där behandlingsmetoderna eller arbetsmiljön är som allra bäst, fru talman? Var brister vi och hur kan vi utvecklas? Det tror vi att vi skulle få väldigt bra svar på genom att låta de som kan tala med andra som också kan och öka kraften där vården faktiskt bedrivs. Så låt de anställda fråga de som vet helt enkelt. Slutligen så tror jag att sjukvården behöver en synvända, ett totalt perspektivskifte i vad det egentligen är vi ska fokusera på. Vi är otroligt glada över att i januariavtalet äntligen se svart på vitt att den husläkarreform vi kämpat för sedan 70-talet, fru talman, äntligen kommer att kunna genomföras. Vi lyckades genomföra en husläkarlag på 90-talet. Ett år tog det så var den borta. Men nu ska den bli verklighet. Och vi tror att en fast husläkare med ett tak för hur många patienter som är rimligt för patienternas skull och för arbetsmiljöns skull, det är helt rätt väg att gå. Och vi vill också komplettera detta, fru talman, med en portalparagraf för sjukvården som visar tydligt varför vi har denna vård, varför vi byggt denna gemenskap, nämligen att den som behöver vård ska ha rätt att få den vården, inte bara från ett befolkningsperspektiv utan som individ, ska ha rätt att välja var och ska ha rätt att välja av vilken vårdgivare. Min kropp, min hälsa, mitt liv. För politik för oss, det är att gång på gång välja vilket samhälle vi vill ha. I det här fallet, vilken sjukvård är det vi vill bygga upp? Och vi liberaler, vi väljer kunskapens, frihetens och framtidens sjukvård. Tack. Tack för det. Då går ordet framförande till Dag Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Idag får vi en diskussion och en debatt som handlar om sjukvårdens organisation. Och jag måste erkänna att jag delar lite grann Camilla Walterssons Grönvalls ingång i resonemanget. Det är inte sjukvårdens organisation som jag främst går omkring och tänker på de här dagarna, utan jag tänker på pandemin och den mycket stora och svåra utmaning som Sverige har att hantera. Sen behöver vi diskutera sjukvården, hur sjukvården är organiserad och hur sjukvården fungerar i vårt samhälle och vårt land, fru talman. Och jag ska ändå göra ett försök. Jag brukar ofta härifrån inleda med att tala om att jag är väldigt stolt över svensk sjukvård. Och jag har blivit än mer stolt de senaste veckorna över svensk sjukvård.
Jag tycker att det är en enastående bedrift som svensk sjukvård har genomfört de senaste månaderna, fru talman. Man har både från personalens sida, från sjukhusledningarnas sida och från regionledningarnas sida, oavsett vilket politiskt parti man kommer ifrån, lyckats få fram oerhört många fler intensivvårdsplatser. Man har fördubblat antalet intensivvårdsplatser i Sverige och man har fyrdubblat dem här i Stockholm. Det är en enastående bedrift som visar på att svensk sjukvård är flexibel när det verkligen gäller. Och det tycker jag att alla som arbetar i sjukvården på alla nivåer ska ha stor erkänsla för. Det är fullkomligt fantastiskt. Själv har jag varit i samtal med folk som arbetar på Nya Karolinska sjukhuset. Och de berättar också att det har blivit möjligt för dem helt plötsligt att få arbeta mer flexibelt. Statliga myndigheter och statliga kontrollapparaten har släppts undan. Styrsystemen som sjukhusledningen har fört in på sjukhuspersonalen har lagts åt sidan och istället som man koncentrerats kring att lösa uppgiften, se till så att Sverige har tillräckligt mycket intensivvårdsplatser och man har lyckats. Jag tycker det är fantastiskt. Jag har tidigare i den här talarstolen nämnt om minst den stolthet jag känner över när man gör internationella jämförelser och tittar på svensk sjukvård. Svensk sjukvård rankas i topp. Lancet, den medicinska tidskriften, rankar svensk sjukvård som nummer 4 i världen när det handlar om effektivitet, kvalitet och vårdresultat. Och när man funderar på att förändra svensk sjukvård, det behöver göras nämligen, så tror jag att man ändå ska göra med den insikten att allt är inte dåligt i vårt system. Allt är inte dåligt. Det är viktigt att när vi förändrar att vi gör det på ett sådant sätt att det inte skadar våra fantastiska vårdresultat som vi ändå har i vårt land. Jag tycker att det också är väldigt intressant att titta på när man funderar över svensk sjukvård och se att vi har blivit allt bättre. På 90-talet, fru talman, om man fick diagnosen prostatacancer eller bröstcancer så var det ofta samma sak som att få en dödsdom. Det är fortfarande fruktansvärda sjukdomar, men de allra flesta överlever de här sjukdomarna idag, fru talman. Det visar att sjukvården har lyckats bättre att utveckla sitt arbete. Men, fru talman, det finns saker och ting som vi borde bli bättre på. Saker och ting som inte är tillräckligt bra. Och Karin Rågsjö nämnde en av de sakerna som jag själv kanske tycker är den viktigaste. Det handlar om ojämlikheten, den ojämlika folkhälsan. Och jag kan ju se när man ser i Statistiska centralbyråns uppgifter att vi nu för första gången på flera decennier har en sjunkande medellivslängd bland lågutbildade kvinnor. Det är inte bara sjukvården som har att hantera detta, utan det är en samhällsutmaning. Men vi ser hur klassklyftorna i folkhälsa i vårt land växer. Och jag skulle vilja säga att jag tycker att det är den största utmaningen som vi måste försöka hantera i vårt samhälle. Lars-Erik Holm, han var ju generaldirektör på Socialstyrelsen innan Olivia Wigzell. Och han han tog fram siffror som handlar om hur det ser ut med överdödlighet beroende på problem med sjukvården. Och han då jämförde med om det var så att vi skulle kunna erbjuda lika bra sjukhus i hela Sverige åt alla. Jämförde han med, å ena sidan. Å andra sidan så tittar han på om vi skulle ha lika bra sjukvårdsutfall för alla i vårt land beroende på, som den gruppen som har högst utbildning. Det är nämligen de med bäst hälsa som brukar få bäst vårdresultat. Så jämförde han dem med varandra. Och då kan han konstatera att om vi skulle få bort de regionala orättvisorna, skillnaden mellan sjukhus, då skulle vi kunna rädda 800 människor från att dö i cancer varje år. Om vi fick bort klassklyftorna i cancersjukvården så skulle vi kunna rädda 2000 människor om året. När det handlar om hjärt- och kärlsjukdomar kan man konstatera att vi skulle kunna få bort 2000 dödsfall om vi fick bort skillnaden mellan sjukhus. Men fick vi bort klassklyftorna i hjärt- och kärlsjukdomar så skulle vi rädda 6000 människor om året. Och fru talman, det är sånt som får mig att tycka att jämlikhetsfrågan faktiskt är den viktigaste utmaningen för sjukvården än den regionala skillnaden. De regionala skillnaderna är viktiga, men det är inte den tyngsta och svåraste uppgiften. Flera talare tidigare har nämnt de bekymmer och utmaningar som sjukvården har med tillgänglighet. Jag skulle vilja tillägga bemötande också. Vi är inte tillräckligt bra på de punkterna. Vi är inte sämst i Europa, men vi är inte tillräckligt bra. Och där finns det saker och ting att göra när det handlar om kömiljarden. Jag tycker den nya kömiljarden är betydligt klokare än den gamla. Nu mäter man varje region mot sig själv. Man får tävla mot sina tidigare resultat. Man ställer inte glesbygdsregioner emot storstadsregionen Stockholm. Det gör att tävlingen om att bli bättre i tillgänglighet blir rimligare för regionerna att hantera.
Vi har utmaningar som handlar om de ökande vårdbehoven. Andelen av befolkningen som är mer än 80 år gamla ökar kraftigt de kommande decennierna. Och det gör att sjukvården kommer behöva rejäla resurstillskott framöver. Vi behöver fler som vill arbeta i vården, vi behöver bygga ut vården. Och det tycker jag att ställer kraven om ytterligare skattesänkningar i relief. Man bör betänka detta. Avslutningsvis, så, fru talman, så vill jag ändå komma in på ett område som inte fullt ut formellt faller inom den regionalt organiserade sjukvårdens ansvarsområde. Men det är ändå sjukvård. Och det är den kommunala sjukvården. Jag tror att när vi har kommit förbi pandemin, när vi kommer förbi covid-19, så behöver vi prata om äldreomsorgen, vi behöver prata om kommunal sjukvård. För samtidigt som jag är stolt över hur flexibel den regionala sjukvården har varit för att hantera behovet av intensivvårdsplatser, och jag är fortfarande stolt över alla som arbetar i sjukvården, oavsett om man jobbar i kommunal sjukvård eller regional sjukvård, så kan jag konstatera att i vissa delar av Sverige, och i synnerhet i Stockholmsregionen, så har man ju misslyckats med att skydda våra äldre från att insjukna i covid-19. Och där tror jag, bara för att slänga ut en liten krok och en liten fundering, så kan man ju ändå konstatera att de som arbetar i den kommunala sjukvården i Stockholm, 40% av dem, 40% arbetar som timanställda. Den nationella siffran är 10%. Jag tror att en del av bekymren ligger i att vi har inte varit beredda att se till att personalen i den kommunala hemsjukvården har rimliga arbetsvillkor. Man får vad man betalar för, fru talman. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett anförande om maximalt 4 minuter till Pernilla Stålhammar, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Klockan 14.00 varje vardag slår ungefär så många som 1,5 miljoner tittare i Sverige på tvn. Det har blivit vår samlingspunkt de senaste 3 månaderna. Vår nya lägereld. Vid dagens lägereld så fick vi veta att 96 nya dödsfall har skett. 4 125 människor har dött i denna fruktansvärda nya sjukdom de senaste 3 månaderna. Fru talman, var och en av dessa 4 125 människor är någons nära, någons familj, någons vän. Mina tankar går till alla de som har drabbats. Min tacksamhet går till alla er som jobbar inom vården. Som går till jobbet varje dag, sliter långa pass för att rädda liv. Till viss del faktiskt ibland med risken för er egna. Ni gör ett enastående arbete. Och det var faktiskt så att vi var inte helt beredda på den här krisen när den kom. Ingen i världen var beredd på en pandemi som denna. Inte heller vi i Sverige. Så trots att vi har en vård som är i världsklass och kommer att bli ännu och ännu bättre med alla beslut vi ska fatta framöver, så fanns inte helt och hållet beredskapen där när pandemin slog till. Och idag så ska vi fokusera på förändringar och strukturer inom hälso- och sjukvården. Och jag tänker att jag har väldigt kort om tid att stå här idag, 4 minuter. Vi kommer snart att lägga en primärvårdsproposition. Det är en reform som vi har jobbat länge med och som är grön. Den kommer att vara närmare människan. Den kommer att fokusera på en bredare hälsa. Inte bara den fysiska utan även den psykiska. Den kommer se mer om människan ur ett folkhälsoperspektiv. Vi gröna vill också arbeta mycket med medicinsk forskning och life science. Även där kommer att fattas beslut. Vi ska också jobba klokt och smart med digitaliseringen i vården. Men just nu, fru talman, så måste vi fokusera på att upprätthålla den vården som är så ansträngd. Och även om solen lyser på oss, jag gick genom Götgatan för att komma hit till riksdagen idag. Och det såg faktiskt ut som vilken dag ett annat år, utom
utan pandemi. Vi får inte slappna av nu för att solen kommer fram och vi har nått en platå, utan vi måste hålla i och hålla ut, för att annars så kommer inte vården att klara den här prövningen. Och fler kommer att få sätta livet till som inte behöver göra det. Vi måste fokusera på testningen. Vi måste få igång en storskalig testning som är smart, strategisk. Det här måste komma igång nu. Vi måste också fokusera på det som kommer sen, nämligen rehabiliteringen. För vi har också sett att corona slår väldigt, väldigt hårt mot kroppen på olika sätt. Inte bara lungorna utan även nervsystem och så vidare. Och vi måste titta på alla de som fastnar i någon slags sjukdom som håller på i flera månader. Och vi måste planera för att den uppskjutna vården inte ska bli för uppskjuten och att vi ska klara av den på ett bra sätt. Så, in i framtiden så kommer vi dra många lärdomar från det här. Såväl vad gäller beredskapen inför framtiden, men också hur vi kan effektivisera vården i ett normaltillstånd. Tack fru talman för ordet. Tack för det. Då finns inte fler talare anmälda, så jag frågar kammaren om debatten med anledning av socialutskottets betänkande nummer 11, hälso- och sjukvårdens organisation med mera, därmed avslutad.